Han är politisk vilde i Forshaga kommun. Redan förra mandatperioden lämnade han Sverigedemokraterna. Ändå valdes han in på nytt för samma parti i valet 2010. Och så sitter han där som kommunpolitiker, återigen som politisk vilde. Personligen tycker jag ju att det är märkligt, och frågan är väl inte om det här kommer att tittas över framöver då, så att, men som sagt var, det blev som det blev. Göran Olsson är inte ensam. Efter halva mandatperioden har folkvalda Sverigedemokrater hoppat av sina uppdrag i 9 av länets kommuner. Sammanlagt 16 avhopp, samtidigt som politiska vildar tagit plats i både Forshaga och Torsby, och en stol i Säffle står tom. Ja, det är ju beklagligt när man inte fullgör sina uppdrag, men det här är ju inget nytt, utan det här händer ju i alla politiska partier. Men vilket svek är inte det? Ja, men det är ju också så här att vi är ett parti som har haft väldigt få kandidater på listorna, och då blir det såna här avhopp. En orsak är att personer som egentligen inte ville engagera sig politiskt fick personröster på partiets blanka valsedlar. En annan, enligt Runar Filper, att partiets politiker mobbas. Hur seriöst är det av medier och erfarna politiker och ansätter våra politiker på det vis som man gör? Det är rena vuxenmobbingen många gånger i korridorerna. Till exempel att man skrattar när någon ledamot från oss går upp i talarstolen, eller att man samlas i grupper och pekar och fnittrar och pratar. Det är inte roligt alltså. Mobbning eller ej, Göran Olsson, han planerar för nästa val med det nystartade partiet Kommunens bästa. Men det är inte helt tydligt vilken politik som det partiet ska driva. Vi är en ganska avlång kommun, och då bör det ju få sin del upp i den här delen också. Och det, sen finns det ju mer folk här nere i, vi säger, den här delen då, som vi är i nu. Och det är klart, men det behöver ju finnas någon proportion där, så att det är svårt att göra alla till lag. Hittills har hans inflytande varit obetydligt. En enda motion har han fått gehör för. Den är ju den här med bevarande av eken i Mörnbaka. Det är inte en stor sak, men det är i alla fall en sak han har fått igenom. Fast det var 2006 som Sverigedemokrat.